studsar till Bojan Jordić och försöker nå fram till Engblom. Tjernström. Finns i mitten, det är Bojan som gör det där bra. Oerhört sugen på att springa framåt, lite för sugen på någon bollen och springer omkull Mikkel Jensen. Tjernström har den tagit Bojans plats, har den. Tappat bojen, hinner tillbaka. Vi ser att klockan AIK på väg mot en ny uddamålsmatch. Ja, det är inga målfester. Ja, det är 2-0-segern mot Häcken. Det är 3-0-förlusten här mot Helsingborg och 0-0-matchen mot Elfsborg. Det är de enda undantagen. Annars har varit uddamålsvinster eller förluster. Men det som är viktigt för AIK naturligtvis är att nu är inte matchen slut än, så vi vet ju inte om de kommer släppa in bil defensiv. Har fallerat i en och annan match. Var det Helsingborg är hemma som de förlorade med 3-0. Men speciellt gjorde hat-trick, ja. Men annars så ser det rätt bra ut på det sättet för AIK, får man ändå säga. Det var vad det blir för typ av fotboll eller för försök. Nu, bollen studsar över Armas, men den är kvar i spel. Frank Hansson mot Engblom. Fint gjort av Mandy James. Ja, det var inte så bra. Ska han bli matchhjälte på det här sättet? Marcus Jonsson. Davy Jonsson. Obolo. Davy Jonsson. Ortiz. Obolo vill ha den igen. Han vill inte fram till Obolo, så dras Jordić lite grann i tröjan. Men det var lika goda kolstupar, tyckte Jonas Eriksson, och lät Gaete ta bollen till sist. Jensen. Igor Armas springer, men den är för brant för honom. Armas tvekar lite grann. Micke Jensen är väldigt snabb i sitt beslut att ta den här bollen. Och en anfallsspelare hade nog reagerat lite snabbare än vad Armas gjorde i den löpningen. Annars tycker jag AIK återtagit lite av initiativet här på slutet också. Hammarby har inte orkat fullfölja den uppryckningen som man hade under en period här. Det kändes som att kanske kan de göra ett mål i alla fall. Davy kommer Gaete. Lägger undan för engelsmannen. Snabbt i spelet. Men vi når inte upp till Armas. Kiss. Simon Obolo. Kiss. Smyger Marcus Jonsson högerbacken upp. 4 minuter stopptid visar fjärde domaren upp samtidigt. 4 minuter alltså återstår i vårens sista Stockholmsderby. AIK har vunnit Stockholmsderby. De har besegrat BP med 3-2. De har besegrat Djurgården med 1-0. Och nu är de, som ni ser, 3,5 minut ifrån en ny 1-0-seger mot Hammarby. Castrotello. Bra brytning. Engblom som tar ansvar. Gustafsson manar på sina spelare in det sista. 3 minuter kvar på stopptiden. Nathan Paulsen. Gaete. Han kommer emellan de båda AIK-arna som är Tjernström och Jordić. Castrotello. Inlägget. Där har Igor Armas. Och där han som blev syndabock i samband med 1-0-målet är ju jättenära här. Ja, han fightas rejäl i den här duellen. Tycker själv att han borde bli, eller få en straffspark då i det här fallet naturligtvis. Men det tycker inte jag. Men bra krig, att ha lite otur att han inte får bollen framför fötterna, utan att bollen dyker ner bakom honom istället. Det är väldigt svårt naturligtvis att vrida runt kroppen och hinna få till ett avslut på det. Jordić via Jensen, inkast.
säsongen. 2 minuter kvar av den stipulerade stopptiden. Kovachenko och se Monteiro. Vilchenko också upp i anfallet. Mandy James ta hjälp. Får ta hjälp av Kristoffer Björklund. Hamnar längre och längre ner. AIK flyttar upp laget och Björklund orkar ner igen till halva planen i Inglom. Får ut den till Ivan Obolo. Så får det lugnt. Springer ner mot hörnan och så vänder han uppåt igen. Håller bollen. Tiden går. Bojent. Djordic. Obolo. Ja, låter stå där. Ingen offside, det blir det. Jag tycker det är så slarvigt med Hammarby. Man hade 3 stycken spelare som stod och passade mellan varandra. Chanko fick den på mittplan. AIK hade bara spelare på bortre delen. Hade han vänt runt och tagit med vänsterfoten så hade han haft möjlighet att vända. Jag äter nu för Hammarby. Tar fart och det är frispark. Det är frispark för Hammarby. Och det är gult kort på Jorge Ortiz. Nu ska vi se. Det är Luashenko som tar hand om bollen. Nu Kristoffer Björklund, målvakten, kommer också. Kristoffer Björklund är en spelare djupt ner på AIKs planhalva. Sista chansen för Hammarby. Här kommer bollen. Nickas undan av Tjernström. Hinner Söderström spela in den mot straffområdet. Det är inte över än nu. 20 sekunder kvar ska det vara. Castrotello kämpar. Bollen är kvar i spel. Kommer Castrotello åt den? Ja, det gör han. Och så tar Tjernström hand om bollen. Lyfter upp den mot Obolo som håller i den. Och Jonas Eriksson blåser av matchen. AIK vinner. Ett Stockholmsderby igen. De har vunnit samtliga 3 den här säsongen. Gagné.